Tjena, tjena! Så är det, Kar. Vet ni vad? Jag hade en tävling! Det är dags att dra en vinnare. Till den här Discovery-saken. Helt underbar. Jag har varit ute och kört Pokémon hela dagen. Idag kommer klipp i närmsta dagarna om det. Och ja, den är skitbra. Jag är lite avundsjuk på det. Jag hade gärna haft två. En var ficka. Au! Mick jäkel! Vi börjar med att gå igenom rätt svar kanske. Första frågan det var, vad sa Swedac? Vad fan skrev jag? Att förpackningen var den jätte... Jag först sa att den var jättebra, men vad sa jag andra gången? Och jag insåg när jag såg klippet att ja, alltså andra gången så sa jag ju att den var skitbra. Vilket 55% har svarat. Men samtidigt som jag sa jättebra, jag tror att jag sa jättebra två gånger där, så att jag godtar båda de svaren. 10% svarade grymt bra och det var grymt fel. Mycket batteri den hade, det var det inte någon som kunde ta fel på. 17 000, jag sa det flera gånger, jag visade det flera gånger, det stod informationen jättetydligt. Det hade alla rätt, skitbra jobbat av er. Så var det här designpriset. Powerbanken har vunnit ett designpris. Jag visade nere i hörnet där. Men jag slängde också upp i något av hörnet. Var det där? På vad den hette så att ni kunde se den där också. Sen stod det också. Så det skulle inte vara för lätt. Man skulle efterforska lite. Så att det skulle inte vara för lätt för er. Så att, men det var ju länkat till Powerbanken så att ni kunde ta upp det på deras hemsida. Men de flesta av er, över 80% svarade Red Dot Design Award. Så jag vill inte säga det rakt ut i klippet för att det blev lite för lätt. Men det var skitbra jobbat av er. Jag tyckte jag var rätt smart också med de andra. De andra de finns inte, de hittar jag på. Men det var ändå nästan 20% som svarade dem. Så att jag måste ha varit riktigt smart i mitt tänkande där för jävlas och luras. Vilken ort jag helst jagar Pokémon? Ja, det var rätt många som svarade, det var 15% som svarade Perstorp. Och det är det inte. Jag bor i Perstorp men jag jagar helst inte Pokémon här. Och jag sa i klippet där också att ledtrådarna finns på min Instagram. Och där är ju länkar till min Instagram under klippet. Där någon som svarar Hässleholm, där någon som svarar Kristianstad. Men 75% exakt svarade Ängelholm. Jag har ju hittat ett så perfekt ställe. Det tar 5 minuter att gå 8 pokestops. Och så går man där i en cirkel. Så var 5:e minut så får man snurra. Går man för fort så får man nästan vänta en stund. Så att jag tror det tog en timme så hade jag fyllt hela min inbox, höll jag på att säga, heter det inte. Min inventory, och då hade jag ändå slängt alla potions och allt sånt skit som jag ändå aldrig använder. Så att ja, Ängelholm. Så jag har sorterat bort alla som svarade fel. Beklagar sorgen, tänker inte nämna er vid namn, tar för lång tid. Det var en hel del som tävlade. Så att jag har lagt in, hallå telefon. Hej, titta vad fint mobilgrej jag har här. Så får jag hålla så att man ser. Ja, nej det är inte riktigt jag. Det är mitt alter ego. Men jag har lagt in en randomizer här. Och alla ligger numrerade så att en av er kommer att få den här Discover Powerbanken. Och det blir nummer 7. 7. Och vem är nummer 7? Det är David ifrån Grängesberg. Läser jag rätt? Ja, det gör jag. David ifrån Grängesberg. Så att jag kommer att... var tusan ligger Grängesberg? Nu blir jag nyfiken här. Det får jag googla på sen. Den här kommer jag skicka någon gång i veckan. Jag skickar den som rekommenderat så att du får hämta ut den på posten. Får du göra så det kommer en avisering antingen till din mobil eller så kommer det hem i brevlådan en avisering. Så kan inte Postnord stjäla den? Det är viktigt att man skickar det på rätt sätt. Jag slänger in något klistermärke eller lite sånt skit också. Ifall du vill. Du kanske inte vill ha det alls. Du kanske knappt vet vem jag är ens. Och bara hoppa in för tävlingens skull. Men nu får du det bara för att ändå. För att det ska så vara. Så grymt tävlat av er allihop. Jag hoppas att ni tyckte det här var kul också. Jag brukar ha teckningstävlingar och massa sånt kreativt. Bygg med lera och massa sådana ashäftiga saker. Men jag hoppas att ni gillar det. Det var väldigt många fler som tävlade när det var bara svara på frågor. Vilket var lite lättare för er. Men vi får se. Vi får se om det blir fler tävlingar. Och vi får se hur jag väljer att lägga upp det då. Så att vi ses i nästa klipp. Vänta nu här. Ja visst ja.
här ska jag ju sitta inne. Vi ses i nästa klipp i alla fall. Jag lägger upp ett Pokémon-klipp nu. Det blir som typ vlogg, men ändå inte vlogg, men kommer i dagarna. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock i alla fall. Ha en alldeles anktastisk dag. Följ mig i social media, annars blir jag ledsen.